everyone här. Nu är nästan vid norska gränsen. Ja, här rinner det vatten. Det är ganska coolt. Här har vi en otrolig fläkt som ligger och balanserar. Och med bara tummen ska jag rubba en hel sten. Tror ni klarar det? Eller tror jag klarar det? Nu kör vi. Tummen. Hey! Hela stenen rör sig. Vad stark jag är. Hey!